Hej, jag heter Marcus och jag befinner mig just nu i Tokyo. Detta har hänt. På lördagen ville jag och Mårten driva runt lite i Tokyo och begav oss därför såklart till Akihabara. Det blev obligatoriska besök på såväl potatisbutiken som det stora svarta mandrakhuset. På eftermiddagen mötte vi upp Tsubasa och Yoko. Mårten och Helena var hembjudna dit på gyoza och jag var välkommen att följa med. Awesome. Det var supertrevligt att göra sin egen gyoza. Och gott. Jäklar vad gott det var. Och efter middagen kom Minten fram. Det är säkert. På alla sätt och vis en väldigt trevlig dag och kväll. Söndagen började tidigt. Jobbigt tidigt. Vi tog ett tåg någonstans rätt så långt ifrån den här stan. Typ 5 mil utanför den här stan. Vi var i det här fallet jag, Mårten, Helena och en handfull klasskompisar till Helena. Målet var ett berg som heter Takao. Turen upp skulle ta 90 minuter om jag minns rätt. Det började enkelt men efter en stund blev det faktiskt riktigt jobbigt. Trapporna på slutet var inte att leka med. Väl uppe belönades vi med fantastisk utsikt. Jäklar vad vackert det var. Och jäklar vad mycket folk det var. Men mest var det vackert. Vi fikade. Och började sedan röra oss neråt igen. Men nu tog vi en helt annan väg. Och möttes av tempel, matställen och blandad kommers. Och mer människor. Och apor. Men det var såklart utsikten som hade huvudrollen. Och bästa sättet att avsluta en dag på ett berg är såklart med en burgare. Som den här gången har njöts på Village Vanguard. Ett bra avslut på en bra första helg i världens coolaste stad. I nästa film är det måndag igen och jag ber mig ut på stan och köper ett spel eller två. Häng med då. Hej så länge.